Wow! Vote for the candidate who has never been a politician. Vote for the candidate who has never received a paycheck from our government. Thank you. Vote for the candidate who can't be bought, sold, purchased, bribed, coerced, intimidated, or steered from the path that is right and just and true. And quite frankly, friends, vote for the one candidate who does not need this job. Never have I been more proud to be a Trump. Never have I been more proud to be my father's son. I'm incredibly honored to be part of this journey of which he's invited me, Don, Ivanka, Tiffany, Melania, my beautiful wife, Laura, our entire family, to play such an integral part. Dad, you have once again taught us by example. You are my hero. You are my best friend. You are the next president of the United States. God bless America. Ja, det där var alltså delar av Eric Trumps tal som fick en liten vink från sin pappa Donald Trump i publiken där, såg vi också. Elinor Falkman, du är retorikexpert och du måste ju berätta vad du tycker om hans tal och också kontra övriga familjemedlemmar som har talat tidigare. Men vad säger du om Eric Trump? Alltså det var bra. Han lyckades leverera ett bra tal, men han nådde inte riktigt upp till Donald Trump Junior, om det är någon inre tävling mellan syskonen, så tycker jag han var lite för lite personlig, och det har ju nämnts här tidigare i sändningen att han höll ett politiskt tal, han pratade om pappas färdigheter som politiker och ledare och sådär, men jag saknar de personliga bilderna, det som man kan relatera till. Hur var han som pappa för honom och vad har han lärt sig? Jag tyckte att det var okej, men inte strålande. Däremot så säger han, och det här känns som man har blivit ombedd att min pappa, han pratar för ensamstående mammor, föräldrar som har barn med speciella behov och så vidare, att han liksom försöker fria till de grupperna. Men så slänger han också en liten släng till sin plastmamma, eller vad man så säger, att han säger att det här talet kommer från hjärtat, det här säger han i intervju innan. Jag har valt att inte outsourca det här, och det är då en poäng att jag har skrivit det här själv, det är ingen som har skrivit det här åt mig, och det är en liten släng liksom till det här tidiga debaclet med Melania. Ja, Trump, ja, och att plagiatet, delar av hennes tal, plagiat från Michelle Obamas tal just där 2008.